Med huvudet, inte med rumpan. Na. Hey everybody, welcome to this land. You must die, you must buy it, you must have it. You must have it, whoa, have it, whoa, have it. You must have it. Pizza! Pizza! Men vad hände med Moa medalj? I don't know. He's on the barbecue. Here's the barbecue. It's Mohammed. No, it's not. It's me. Yeah. The Nagar. Finale. Mohammed, hey. Men vad är det med drekan? Har vi ingen dreka? No! Vix! Okej, hej guys! Nej, vad ska I fix it with some... Jag heter Ellen. Nej, jag heter Ellen. Ni heter Amanda. Nej, jag heter Amanda. Okej, nu ska vi förklara vilka vi är. Okej. Jag är piraten. Jag heter Ellen. /Ellon, för jag ville kalla Ellon. Vilken smak vill Amanda slash Amanda. Den? Det är tropiska frukter. Vi får inte hela. Nej, vi bara smaka lite. Den här trycker jag bara som helst. Jag vill också ha någon av dem, för den är inte god. Det är ananas. Det här är cola och... Vi ska dricka Angry Birds. Det här är cola och öppet en smak. Jag tar den som blir över. Men ingen vill ha Hawaii och mandarin. Gillar någon av, vill någon av er? Varför säger jag alltid Hawaii till ananas, men ananas och mandarin? Nej, come on. Jag tycker men, nu vi ska äta pizza och vi är hemma hos Beata. Shimmy. Det är jag. Shimmy är våran slogan. Ja, så var det. Men titta, det är jävla coolt. Hur gör man? Chimmy gör gitarr! Chimmy gör gitarr! Det är våran slogan. Vi ska lära Amanda den. Vi kom på din beskol. Turn! Tree school. Okej. Den vill ha cola och apelsin. Den vill ha cola och mandarin. Jag vill ha cola. Vad är det? Tropiska frukter. Den smakar till samma Fanta i fotis. Nej, jag kan gå. Alltså det har gått 3 minuter. Den här videon är vår första video, så det är lite kalas här. Lite last. Nej, inte. Vår andra video. Vår andra video. Men den var inte så himla bra. Vi gjorde en test. Vår första. Vi gjorde testing. Vi kan gärna se den och gilla den. Den är fjansig. Den heter streck P. Jag ska se på lapp. Streck. Vi har alltid skrivit en lapp. Kalla inte för double take. Nej, vad kalla mig för double take. Kalla Beata för double take. Hela för Amanding. Amanda för Amanding. Och kalla mig för Ellen. För att de kommer inte alltid prata med oss. Men... Det är inte. Jävla lamp! Förlåt att jag svor. Förlåt att hon svor. I think that she don't need it. Håll den nära. Streck, P, fast det blir fel håll, säger jag. Ja, jag tror att det blir det. Fel. Nej, det blir rätt håll, ser ni inte? Ja. Men... Den videon heter det. Ni får kommentera. Här nere, ni måste tänka lite. Tänka. Jag fular. Tänk, tänker ni med honom? Det ska Amanda inte göra, ni hörde nog det. Men kommentera och... Gilla. Vi gör det. Vi gör en video kanske lite senare, men hejdå!